Jag heter Johan Falk. Jag tänkte visa lite grann hur man kan använda variabler på sin grafritande räknare för att kontrollera ekvationer eller göra det lite lättare att räkna en del grejer. Jag har gjort i ordning några uppgifter som man kan köra på sin grafritande räknare. Och jag tänkte bara köra ett par av dem för att visa hur det kan gå till. Jag tänkte börja med 3a här. Här säger de att a är lika med 3 och b är lika med 4. Och sen så ska vi räkna ut a delat med 2b och svara i bråkform. Då ska vi testa det. Då skulle man ju kunna sätta in de här värdena. A är 3, det är 3 delat med 2 gånger 4, 3 åttondelar då. Men så tänker jag göra. För jag tänker göra så här. Jag tänker säga 3 står, den här knappen är asviktig, står i alfa a. Enter. Och 4 står alfa b. Enter. Sådär. Nu har a och b värden. De är variabler som har värden. Och nu kan jag skriva a delat med 2b. Nu kommer det så att vi får inte riktigt det jag hade tänkt mig här. Eller så fick vi det faktiskt. Ja, det var ju ett bevis i sig. Kolla, här fick vi 0,375. Trycker jag på math och väljer fraction här, så får vi det här till 3 åttondelar, och det var ju faktiskt det jag räknade ut i huvudet innan att det skulle bli. Jag trodde att vi skulle behöva sätta parentes runt 2b här, för om vi hade skrivit på det här viset, ska vi se, a delat med 2 gånger b, så skulle vi få någonting helt annat. Då får vi a delat med 2 sen gånger b, men det här var tydligen tillräckligt smart för att vet att den skulle ta 2 gånger b och dela med allt det där, att b också står i nämnaren. Så går det till. Lägg in värden i variabler och sen kan du skriva uttryck här och låta räknaren räkna ut vad de blir. Här har vi en annan fråga, 3b. Vad är a delat med 2b plus b delat med 2a? Okej, vi testar. A delat med 2b. Jag tänker faktiskt sätta parenteser runt här. Nu tänker jag om jag trycker parentes här nu, så kör jag över det som står skrivet innan. Om jag trycker second insert så behöver jag inte göra det. A delat med 2b plus b delat med parentes 2a. Jag sätter ut den här parentesen för jag litar inte på räknaren. Det kanske funkar på min räknare här, men på din räknare kanske det inte funkar. Och så vidare. A delat med 2b plus b delat med 2a blir det här. Okej, okay. Då ska vi svara i bråkform. Ta math, fraction, 25 24-delar. Okej, okay. Ganska smidigt. Det här är jättebra att använda när man ska testa om man har löst ekvationen rätt. Super, super bra. Här har vi Simon. Han påstår att han har löst en ekvation x upphöjt till x lika med 5 och att det gör att x är lika med 2,13. Ska vi testa om det stämmer. 2,13 står, bra knapp, i alfa x. Enter. Och sen kan vi ta alfa x upphöjt till det här lilla taket. Upphöjt till x. Enter. Ja, det är ganska nära. Simon ligger nära här, men det stämmer inte riktigt faktiskt. Så nej du Simon, stämmer inte. Vi kan kolla med Leana här istället. Hon har en ekvation 2x kvadrat plus 6x lika med 0. Hon får ut att x är lika med minus 3. Här kan vi testa det då. Minus 3, det skriver som en negativ minus. Inte subtraktionsminus som ligger här borta. Minus 3 står x. Och det finns faktiskt en genväg till x här uppe. För man använder det så ofta. Och sen hade vi vad då? 2x kvadrat. Kvadrat eller upphöjt till 2 kan du ta vilken du vill. Plus 6x. Om det här nu, om hennes lösning stämmer, så ska det här bli 0. För vänsterledet är 0 och det blir 0. Så Leana har löst det här rätt. Sen finns det faktiskt en lösning till där. Men det kommer vi gå igenom senare. That's it. Hoppas det var användbart. Vi ses i en annan video. Hej då!